Hopp i da. Ja, hopp i da. Hopp i da. Ja, hopp i da. Bra, veldig duktig. Kom da. Duktig, sei. Kom, kom. Her. Kila, kom. Bra, du er duktig. Ja. Jätteduktig, sei. Bra, du er. Ja, fint. Kom, kom. Kom, kom. Får du svinge. Bra, tjej. Så fint. Och sväng. Nej, det där går inte. Kom, kom. Bra, kom, kom.